Ja, nu kommer vi in på algebra. Det kommer från al-jabr och det är arabiska. Och det är faktiskt motsvarande Irak kan man säga. Där var man rätt duktig på, eller man är kanske duktig också, duktig på det här med matematik. Bra länge sedan. Och då börjar man med algebra. Och algebra, det förknippar man ofta med bokstäver. Att man har något uttryck. Jag tänkte vi kunde försöka hitta på något uttryck här. Om vi tänker så här, om vi har hastighet. Då brukar man ofta skriva det i 100 till exempel kilometer per timme. 100 kilometer per timme. Och vi skulle göra ett uttryck för det här. Och vi kallar hastighet för någonting. Och då brukar man ofta använda det engelska ordet istället för H. Hastighet, så skriver man V som är velocity. Så det blir V här. Är lika med 100 kilometer timme. Om vi nu kollar på kilometer. Vad är det för något? Jo, men det är en sträcka. Så om vi ersätter det med sträcka. Och så delat med H här som är hour, timme. Tid alltså. Och då tar vi S istället. Här har vi ett uttryck. Hastigheten är lika med sträckan delat med tiden. Så det här är ett uttryck för hastighet. Om man nu tittar på de här olika sakerna så är de här bokstäverna här, det är variabler. De kan ha olika storlek. Om man till exempel ska räkna ut hastigheten då. Och så vet man att vi tar några tal här. Vi tänker till exempel att sträckan är 10 kilometer. Och det här går på tiden en halv timme. Så då. Då sätter man bara in det här. Sträckan, okej. Okay. Det var 10 kilometer. Och hastigheten, det var en halv timme. Alltså 30 minuter. 0,5 här. Och då blir det där blir ju 20 kilometer per timme. Sådär. Så att det här är ett algebraiskt uttryck. Eller en formel kanske man skulle säga om man pratade fysik. Och de här, V1 här, S1 och T1, det är variabler som kan ha olika värden.